Eftersom här i landet vi har så många kristna från olika traditioner, från olika länder, som på ett underligt sätt samarbetar. Och vi har kristna som ofta besöker olika gudstjänster i de olika traditioner som vi har. Därför det kan vara värdefullt att berätta lite grann om de olika riter, olika kyrkliga traditioner som vi har. Och särskilt vad betyder att delta i gudomlig liturgi? Vad är gudomlig liturgi? Vad är liturgi? Vad är eukaristin? Vi har så många namn på samma verkligheten, på samma mysteriet som vi firar. Så därför det kan vara värdefullt att berätta lite grann och också lyssna kanske till olika frågor och till olika kommentarer också av de som ska vara med. Det är alltid ömsesidigt och det är fint att få vara med. Jag anser själva ämnet väldigt intressant och viktigt för oss alla eftersom då har vi möjlighet att gå tillbaka till de tiderna då de första kristna samlades för att fira liturgin, för att fira eukaristin, för att fira gudomlig liturgin. Och därför det är viktigt för oss att återvända tillbaka till de äldste riter vi har i kristna tradition för att lyfta upp dem. Det kan vara berikande för oss alla.